Seger då i semifinal 4 kan du berätta lite? Precis, seger. Eh, varje kille, oavsett roll eller minuter på plan, stämplar in och vi kämpar tillsammans och vinner. Och nu sen åker vi till, till Falun på onsdag. Men berätta han nu, var det mustaschen som gjorde det? Ja, det finns oerhört styrka i power powermustasch, men, men jag tror att det var killarna som gjorde det på plan. Det är ju spel, men, men det finns en otrolig styrka. Det ska man inte, det ska man inte använda fel. Som du är inne på väntar ju semifinal fem, onsdag Falun, vilka förväntningar har du? Det blir som det har varit ju, små marginaler, viljan avgör, eh, individuella prestationer, lite smartness på det och precis som det har varit. Hur ska ni se till att killarna presterar till max? Ja, idag är en viktig dag förstås. Eh, samlas, prata igenom lite grann, eh, jobba med kropparna, göra sig och kropparna och knopparna gör sig redo till, till simon. och ska hitta, samla och hitta kraft. Att, att, att arbetsinsatsen är på samma nivå eller lite mer som igår. så Det kommer bli bra. Det här är din favorittid på året. Vad gör playoff så speciellt? Det, är, det känns att man, man vaknar till liv. Alla matcherna är roliga. träningarna är roliga, men när det är playoff så, där, så det, det känns att man är mycket mer närvarande och man känner sig levande. Och det är ju ärligt, man räknar vinster egentligen. Inte, inga bonuspoäng hur det ser ut eller någonting men, men... människans bästa tid om man är idrottare. Det är en bussklass supporters på gång, vad betyder det för er? Mycket, behövs. Varje hejarop och, och bara att folk åker dit, nära och kära och fans och sådär. Så det, det kommer ge otroligt stöd för killarna. Och och förhoppningsvis det extra, extra procent som vi behöver för att, att åka dit för att, och, och vinna. Vad talar för att vi får en semifinal 6 här i Förena på fredag? Ja, vi, vi tar onsdag, det, det enda som vi har det är onsdag än så länge. Och vi ska göra allt att, att vi betalar priset, att att göra så att de får betala ett högt pris. Och sen får vi snacka efter matchen, vad som händer efter det där.